Hej och välkomna till Kökets middag. Nu är det ju hösten och vi behöver en mustig gryta här nu. Så vi ska göra en med kyckling och chorizo. Vi ska ha kol och lök och buljong. Sätter igång på en gång med kycklingen här som ska stekas tillsammans med chorizon. Och så fyller vi på med grönsakerna efter det sen. Ja, nu har jag valt kycklinglår här. Och det är ju för att jag tycker att de är mycket saftigare än vad brösten blir. Det är mycket mer tåligt kött som klarar av att koka och bräsera lite grann i grytan här. Saftigare och godare och mer tåligt helt enkelt. Nu ska jag steka på lite grann och så ska jag fortsätta med chorizon också ner i stekpannan sen där. Rena händer när man håller på med kyckling, givetvis. Hela tiden renlighet där. Vi ska skiva ner chorizo i grytan. Och chorizo, det är ju en stark paprikakorv kan man säga. Med ganska mycket chili och kött och lite fläskkött i här. Får lite sting till grytan. Chorizon är skivad här nu. Och den ska ner tillsammans med kycklingen här och steka lite grann. Och sen häller jag upp allt i en gryta. Då fortsätter jag sen med vitkål och lök ner i grytan och vitlök. Sätter igång med löken direkt här nu. Kummin här nu, det är inte spiskummin vi pratar den här svenska kryddan som vi tycker att det är. Brödkrydda kanske, lite julkrydda. Men det är så god till det här, även fast det då är en spansk chorizo här, så passar det bra med tomaterna och alltihopa. Ja, som den uppmärksamma märkte så hade jag i tomatpurén och fräser med den en stund här nu. Och det är viktigt att man gör det, för den blir lite rå i smaken annars och kan kännas lite konstig i munnen tomatpurén. Så fräs alltid med den först när du använder tomatpuré i maten. Nu har jag gjort det och nu ska jag in med buljongen så får grytan koka vidare till sin must här i hösten. Nu ska vi avsluta grytan här. Vi smakar på den lite grann. Den är mustig. Man känner lite hetta från chorizo. Det behövs lite mer salt och peppar. Tar vi det direkt här. Snabbt. Och sen så behöver vi reda såsen lite grann. Och då har vi den här majsstärkelsen som jag haft i här. Och den gör man för att få lite tjockare sås. Bara den ska vara ytterst lite. Så man får ju prova sig fram. Stärkelsen reagerar inte först det börjar koka. Så jag brukar bara skeda i lite grann. För den ska bli lite tjockare. Så att smakerna stannar kvar lite längre i munnen. Så när man har grytan. Och den är klar! Räddaren i höstmörkret. Den här mustiga grytan med lite hetta från chorizo, kycklingen och vitkålen. Det blir så god buljong av det här som sugs upp av den här pressade potatisen. Receptet finns på köket.se. Hej då!